Lektion 1. Kulturella normer och social etikett. Hej Anna! Att förstå kulturella normer och sociala etiketter i olika länder kan vara ganska fascinerande. Hej John! Absolut. Det är viktigt att vara medveten om dessa aspekter när man interagerar med människor från olika kulturer. Det kan definitivt förbättra vår kommunikation och undvika oavsiktliga missförstånd. Ja, kulturella normer och social etikett varierar mycket mellan länder och till och med regioner inom samma land. Det är sant. I vissa kulturer är det till exempel vanligt att ta bort dina skor innan du går in i någons hem. Absolut. Det visar respekt för deras utrymme och håller golven rena. I andra kulturer kanske det inte är nödvändigt. Det är intressant hur små gester som det kan ha betydande betydelse i olika kulturer. Definitivt. En annan aspekt är det lämpliga sättet att hälsa någon. Handskakningar är vanliga i många västerländska kulturer, men i vissa kulturer är en båge eller en kindkyss lämpligare. Det är en bra poäng. Det är viktigt att anpassa våra hälsningar till sederna i den kultur vi befinner oss i. Absolut. Det visar kulturell känslighet och visar att vi respekterar och värdesätter deras traditioner. Jag kan förstå att det tar tid att lära sig och anpassa sig till dessa kulturella normer. Ja, det gör det. Men med ett öppet sinne och en vilja att lära kan vi navigera i olika sociala situationer smidigare. Det är sant. Det är också viktigt att vara uppmärksam på kroppsspråk och icke-verbala ledtrådar. Definitivt. I vissa kulturer ses upprätthållande av direkt ögonkontakt som ett tecken på respekt och uppmärksamhet, medan det i andra kan betraktas som oartigt eller konfronterande. Det är fascinerande hur något så enkelt som ögonkontakt kan ha olika betydelser mellan kulturer. Absolut. Det är därför det är viktigt att göra vår forskning och observera lokalbefolkningens beteende när de besöker en ny plats. På så sätt kan vi anpassa vårt beteende därefter och visa respekt för de kulturella normerna i det land vi befinner oss i. Exakt. Det handlar om att främja förståelse och bygga positiva kontakter med människor med olika bakgrunder. Jag håller helt och hållet med. Genom att vara medvetna om och respektera kulturella normer kan vi främja harmoni och skapa meningsfulla interaktioner. Definitivt. Det är en pågående inlärningsprocess, men det är värt ansträngningen att överbrygga kulturella luckor och bygga starkare relationer. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Det har varit ett värdefullt samtal. Lektion 2. Reseplanering. Hej Anna, med alla avgångstider perfekta. Jag ska se till att kolla det. Hej John. Det är en bra idé. Det är alltid viktigt att dubbelkolla avgångstiderna när du planerar en resa. Absolut. Jag har lärt mig av erfarenhet att missa ett flyg kan orsaka mycket stress och besvär. Definitivt. Det är viktigt att anlända till flygplatsen med tillräckligt med tid för att gå igenom säkerhet och incheckning. Det är sant. Jag strävar vanligtvis efter att anlända minst 2 timmar före den planerade avgångstiden.
Det är en bra tumregel för internationella flygningar. För inrikesflyg räcker vanligtvis 1 till 1,5 timme. Det är bra att veta. Jag kommer att ha det i åtanke när jag planerar min kommande resa. En annan viktig aspekt är packning. Har du funderat på vad du behöver ta med dig? Ja, jag har börjat göra en lista över viktiga saker jag behöver för resan. Det är ett bra sätt att hålla sig organiserad. Att göra en lista hjälper till att se till att du inte glömmer något viktigt. Absolut. Jag ska också kolla väderprognosen för min destination för att packa lämpliga kläder. Det är ett smart drag. Det är viktigt att klä sig bekvämt och vara förberedd för olika väderförhållanden. Jag kommer också att se till att ha alla mina resedokument i ordning, till exempel mitt pass och eventuella nödvändiga visum. Utmärkt! Det är viktigt att ha alla nödvändiga dokument redo för att undvika komplikationer i sista minuten. Jag kommer också att undersöka de lokala sederna och kulturella normerna i det land jag besöker. Det är en bra idé. Att vara medveten om de lokala sederna hjälper dig att navigera i den nya miljön smidigare. Jag kommer också att titta på alla lokala attraktioner eller landmärken som jag vill besöka under min resa. Underbart! Det är alltid bra att ha en uppfattning om vad du vill se och göra på de platser du besöker. Jag kommer också att kontrollera eventuella reserådgivning eller säkerhetsåtgärder för min destination. Det är ett ansvarsfullt förhållningssätt. Att hålla sig informerad om säkerhetsåtgärder är viktigt när du reser. Tack för dessa värdefulla tips. Jag känner mig mer säker på att planera min resa nu. Lektion 3. Utforska lokala attraktioner. Hej Anna, utmärkt. Jag kommer att se till att kolla in det under min vistelse. Hej John, det låter som en bra plan. Att utforska lokala attraktioner är ett fantastiskt sätt att fördjupa dig i kulturen på en plats. Absolut. Jag tycker alltid om att upptäcka dolda pärlor och populära landmärken i en ny stad. Det är fascinerande hur varje plats har sina egna unika attraktioner som berättar en historia om dess historia och identitet. Definitivt. Jag älskar att besöka museer och konstgallerier för att lära mig mer om den lokala konsten och arvet. Det är ett underbart sätt att uppskatta de konstnärliga och kulturella aspekterna av en destination. Jag tycker också om att utforska historiska platser och monument. De ger insikter i det förflutna på en plats. Historiska platser är som fönster till det förflutna, så att vi kan ansluta till det rika arvet på en plats. Jag är också intresserad av att prova det lokala köket. Mat kan vara en viktig del av en kulturs identitet. Absolut. Att prova lokala rätter och smaker är ett utsökt sätt att uppleva en ny plats. Jag ska se till att kolla in några autentiska restauranger och gatumatstånd under mitt besök. Det är en bra idé. Glöm inte att prova signaturrätterna i regionen du befinner dig i. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Jag är glad att njuta av de lokala kulinariska läckerheterna.
En annan intressant aspekt att utforska är den lokala musik- och scenkonstscenen. Det är sant. Att delta i konserter, liveuppträdanden eller till och med traditionella dansshower kan vara ganska fängslande. Det är ett underbart sätt att uppskatta konstnärliga talanger och kulturella uttryck på en plats. Jag kommer också att titta på utomhusaktiviteter och naturplatser. Att utforska parker, trädgårdar eller vandringsleder kan vara uppfriskande. Att spendera tid i naturen är föringrande och erbjuder ett annat perspektiv på destinationen. Jag ska se till att fånga några minnesvärda stunder med min kamera också. Fotografering är ett bra sätt att dokumentera dina erfarenheter och dela dem med andra. Jag ser fram emot att fördjupa mig i de lokala attraktionerna och skapa varaktiga minnen. Det är andan. Njut av varje ögonblick av din utforskning och få ut det mesta av din tid där. Tack för förslagen. Jag uppskattar dina insikter. Lektion 4. Morgonrutin och positivt tänkesätt. Hej Anna! Att vakna upp till en vacker soluppgång ger mig alltid bra humör. Hej John! Jag håller med. Att börja dagen med en fantastisk soluppgång kan vara riktigt upplyftande. Det är fantastiskt hur ett enkelt naturfenomen kan ha en så positiv inverkan på vårt tänkesätt. Absolut. Naturens skönhet har ett sätt att inspirera och ge oss energi. Förutom att njuta av soluppgången gillar jag att kickstarta dagen med några lätta övningar. Det är ett fantastiskt sätt att få kroppen att röra sig och väcka musklerna. Det hjälper mig att känna mig mer vaken och redo att ta mig an dagens utmaningar. Jag är en förtjust i morgonyoga. Det sträcker inte bara min kropp utan lugnar också mitt sinne. Yoga är ett bra sätt att hitta balans och fokus innan du dyker in i dagens aktiviteter. Jag tycker också att det är tröstande och lugnande. Det sätter en positiv ton för dagen. Efter träning gillar jag att äta en näringsrik frukost för att driva min kropp och själ. Frukost är verkligen dagens viktigaste måltid. Det ger den energi vi behöver för att hålla fokus. Jag brukar välja en kombination av protein, fullkorn och frukt för att hålla mig energisk hela morgonen. Det är ett hälsosamt tillvägagångssätt. Det är viktigt att ge näring åt våra kroppar med rätt näringsämnen. Tillsammans med fysiskt välbefinnande är mentalt välbefinnande också avgörande för en produktiv dag. Absolut. Att ta några ögonblick för meditation eller mindfulness kan hjälpa till att lugna sinnet och minska stress. Jag tycker att det att ta djupa andetag och fokusera på nuet hjälper mig att hålla mig centrerad. Mindfulness-metoder är bra för att öka självmedvetenheten och förbättra den övergripande mentala tydligheten. En annan sak jag gör för att sätta en positiv ton för dagen är att lyssna på upplyftande musik medan jag gör mig redo. Musik har ett sätt att påverka vårt humör och skapa en positiv atmosfär. Det är fantastiskt hur en iögonfallande melodi omedelbart kan lyfta upp mitt humör och få mig i ett positivt tänkesätt. Jag kunde inte hålla mig mer.
Musik har kraften att väcka känslor och förbättra vårt övergripande välbefinnande. Sammantaget sätter en morgonrutin som innehåller fysisk aktivitet, hälsosam kost och positiva tankesätt scenen för en framgångsrik dag. Absolut. Det handlar om att börja dagen på rätt fot och vårda både kropp och själ. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Det är alltid inspirerande att utbyta idéer om hur vi får ut det mesta av våra morgnar. Lektion 5. Målsättning och fitnessmotivation. Hej Anna! Har du någonsin satt specifika fitnessmål för dig själv? Hej John! Ja, att sätta specifika mål är viktigt för att hålla sig motiverad och spåra framsteg. Det är sant. Att sätta tydliga mål hjälper oss att hålla fokus och arbeta för att uppnå dem. Absolut. Det ger oss något att sträva efter och håller oss på rätt spår med vår fitnessresa. Att sätta upp både kortsiktiga och långsiktiga mål hjälper mig att hålla mig motiverad. Det är ett bra tillvägagångssätt. Kortsiktiga mål ger omedelbara mål, medan långsiktiga mål håller oss motiverade på lång sikt. Exakt. Kortsiktiga mål kan vara saker som att öka antalet armhävningar eller springa en extra mil. Och långsiktiga mål kan vara att slutföra ett maraton eller nå en specifik vikt eller kroppssammansättning. Det är viktigt att göra våra mål realistiska och uppnåbara, så att vi inte blir avskräckta. Absolut. Att sätta små milstolpar längs vägen kan hjälpa oss att hålla oss motiverade och fira våra framsteg. En annan sak som hjälper mig att hålla mig motiverad är att hitta en träningskompis. Att ha en träningskompis kan vara otroligt fördelaktigt. Det lägger till ett element av ansvarsskyldighet och gör träningen roligare. Det är fantastiskt att ha någon att dela resan med, någon som kan driva dig och ge stöd. Jag håller med. Att träna med en vän kan göra träning roligare och också ge en möjlighet till hälsosam konkurrens. Plus, att ha en träningskompis kan hjälpa oss att hålla oss konsekventa och engagerade i vår träningsrutin. Det är lättare att hålla sig motiverad när du har någon som hejar på dig och håller dig ansvarig. Jag tycker också att det är bra att variera mina träningspass för att hålla saker intressanta och förhindra tristess. Det är en bra strategi. Att prova olika övningar eller aktiviteter håller rutinen fräsch och utmanar olika muskelgrupper. Jag gillar att blanda ihop saker genom att integrera styrketräning, konditionsträning och flexibilitetsövningar i min rutin. Variation håller oss inte bara engagerade utan hjälper oss också att uppnå en väl avrundad fitnessnivå. Det är viktigt att lyssna på våra kroppar och ge oss vilodagar när det behövs. Vila och återhämtning är avgörande för att förebygga skador och låta våra kroppar reparera och växa starkare. Absolut. Vilodagar är lika viktiga som själva träningsdagarna. Övergripande. Att sätta specifika mål och hitta en träningskompis hjälper oss att hålla oss motiverade och engagerade i vår fitnessresa. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att hitta vad som fungerar för oss och hålla oss konsekventa med våra ansträngningar.
Lektion 6. Samarbete och uppfyllande av deadlines. Hej Anna! Jag har funderat på hur fördelaktigt samarbete kan vara för att uppnå våra mål. Hej John! Jag håller med. Att arbeta tillsammans med andra kan ge nya perspektiv och förbättra våra resultat. Det är fantastiskt hur samarbete kan leda till innovativa idéer och lösningar. Absolut. När vi samlar våra kunskaper och färdigheter kan vi uppnå mer än vi kan individuellt. Jag tycker om att samarbeta eftersom det gör att jag kan lära av andra och bredda mina horisonter. Att samarbeta med andra utsätter oss för olika sätt att tänka och hjälper oss att växa personligen och professionellt. Det är viktigt att skapa tydlig kommunikation och ställa förväntningar när man arbetar tillsammans. Tydlig kommunikation säkerställer att alla är på samma sida och förstår sina roller och ansvar. När man samarbetar är det viktigt att respektera allas åsikter och bidrag. Respekt skapar en positiv och inkluderande miljö, där alla känner sig värderade och motiverade att bidra med sitt bästa. Att hantera deadlines är en annan viktig aspekt av samarbetet. Hur hanterar du dem effektivt? Att uppfylla deadlines kräver god tidshantering och prioriteringsförmåga. Jag tycker att det är bra att dela upp större uppgifter i mindre, hanterbara bitar med sina egna deadlines. Det är en bra strategi. Att bryta ner uppgifter gör det mindre överväldigande och lättare att hantera. Jag använder också produktivitetsverktyg och tekniker för att hålla mig organiserad och säkerställa att uppgifterna slutförs i rätt tid. Produktivitetsverktyg kan vara en spelväxlare. De hjälper oss att hålla fokus och spåra våra framsteg effektivt. Det är viktigt att vara proaktiv och ta itu med eventuella hinder eller utmaningar som kan påverka tidsfristerna. Genom att vara proaktiv kan vi förutse och hitta lösningar på potentiella hinder, vilket säkerställer ett smidigt arbetsflöde. Kommunikation med teammedlemmar och intressenter är avgörande för att hålla sig i linje och hantera förväntningar på deadlines. Regelbunden kommunikation säkerställer att alla är medvetna om framsteg, potentiella förseningar och eventuella nödvändiga justeringar. Jag håller med. Öppen och transparent kommunikation hjälper till att bygga förtroende och främjar en samarbetsmiljö. När du samarbetar är det också viktigt att vara flexibel och anpassningsbar, eftersom oväntade förändringar kan uppstå. Genom att vara flexibel kan vi justera våra planer och prioriteringar samtidigt som vi uppfyller de övergripande projekttidsfristerna. Sammantaget är samarbete och effektiv deadlinehantering avgörande för framgångsrikt lagarbete och slutförande av projekt. Jag kunde inte hålla med mer. Samarbete tar fram det bästa i oss och hjälper oss att uppnå fantastiska resultat tillsammans. Lektion 7. Organisera utgifter och budgetering. Hej Anna! Håller du koll på dina kvitton när det gäller att hantera utgifter? Hej John! Ja, jag ser till att samla in alla kvitton för måltider, transport och andra utgifter. Det är en bra praxis. Att ha kvitton hjälper till att exakt spåra och organisera våra utgifter.
Absolut. Det är viktigt att ha ett register över våra utgifter för att budgetera effektivt. På tal om budgetering, har du några tips om hur du hanterar utgifter klokt? En strategi som jag tycker är till hjälp är att skapa en månadsbudget och hålla fast vid den. Det är ett bra tillvägagångssätt. Genom att sätta en budget kan vi fördela våra medel klokt och undvika överutgifter. Det är också viktigt att prioritera våra utgifter utifrån våra behov och ekonomiska mål. Jag håller med. Genom att skilja mellan önskemål och behov kan vi fatta välgrundade beslut om våra utgifter. Ett annat tips är att spåra våra utgifter regelbundet för att säkerställa att vi håller oss inom vår budget. Att hålla ett register över våra utgifter hjälper oss att identifiera områden där vi kan skära ner om det behövs. Absolut. Det ger oss en tydlig bild av vart våra pengar går och hjälper oss att göra justeringar om det behövs. Har du några strategier för att spara pengar medan du fortfarande njuter av livet? Ett sätt är att leta efter erbjudanden och rabatter när du gör inköp. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är alltid värt att kolla efter försäljning eller använda kuponger för att spara lite pengar. En annan strategi är att planera måltider och laga mat hemma istället för att äta ute ofta. Att laga mat hemma sparar inte bara pengar utan gör det också möjligt för oss att ha hälsosammare och mer näringsrika måltider. Jag tycker också att det är bra att sätta sparmål och automatisera regelbundna bidrag till ett sparkonto. Att automatisera besparingar är ett bra sätt att säkerställa att vi konsekvent lägger pengar åt sidan för framtiden. Det är viktigt att hitta en balans mellan att njuta av vår nutid och säkra vår ekonomiska framtid. Absolut. Genom att vara medvetna om våra utgifter och göra medvetna val kan vi uppnå finansiell stabilitet. Och att ha en tydlig förståelse för våra utgifter genom kvitton och budgetering hjälper oss att hålla oss på rätt spår. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Det är alltid värdefullt att utbyta idéer om hantering av utgifter och budgetering. Lektion 8. Planera en resa. Hej Anna, jag har funderat på vår kommande resa. Det låter perfekt. Har du kollat flyg och boende? Hej John. Ja, jag har tittat på flyg och boende för vår resa. Jättebra. Att hitta rätt flyg och boende kan göra vår resa roligare. Jag har jämfört priser och läst recensioner för att säkerställa att vi hittar de bästa alternativen inom vår budget. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är viktigt att balansera kvalitet och kostnad när man gör researrangemang. Absolut. Jag har också övervägt placeringen av boendet för att säkerställa bekvämlighet under vår resa. Plats är nyckeln. Att bo i ett centralt område kan spara tid och göra det lättare att utforska omgivningen. Jag har letat efter specialerbjudanden eller rabatter som kan vara tillgängliga för flyg eller boende. Att dra nytta av erbjudanden och rabatter kan hjälpa oss att spara lite pengar för andra aktiviteter under vår resa. Jag har också tittat på transportalternativ på vår destination. Det är viktigt att planera framåt för att komma runt.
Det är en bra poäng. Att undersöka transportalternativ kan hjälpa oss att navigera i staden mer effektivt. Jag har övervägt kollektivtrafik, liksom alla lokala transportappar eller tjänster tillgängliga. Att använda lokala transporter kan ge oss en mer autentisk upplevelse och hjälpa oss att fördjupa oss i kulturen. Jag håller med. Det är också värt att titta på alla resekort eller kort som erbjuder rabatter för flera resor. Det är en bra idé. Resekort kan spara pengar och göra det bekvämare att utforska olika attraktioner. Jag har också undersökt populära attraktioner och aktiviteter på vår destination. Vi vill inte missa någonting. Absolut. Genom att planera framåt kan vi skapa en resväg som innehåller de platser och upplevelser vi är mest intresserade av. Jag har läst om eventuella inträdeskrav eller nödvändiga dokument för vår destination. Vi måste vara beredda. Det är viktigt att kontrollera om vi behöver visum, vaccinationer eller några specifika resedokument för att komma in i landet. Jag har också tittat på reseförsäkringsmöjligheter. Det är viktigt att ha täckning vid oförutsedda omständigheter. Reseförsäkring ger sinnesfrid och säkerställer att vi är skyddade under vår resa. Jag har gjort en lista över viktiga saker att packa baserat på vädret och aktiviteterna vi ska göra. Att packa smart kan hjälpa oss att hålla oss organiserade och undvika att överpacka eller glömma viktiga saker. Jag har också undersökt lokala seder och kulturell etikett för att säkerställa att vi respekterar de lokala traditionerna. Att förstå och respektera den lokala kulturen förbättrar vår reseupplevelse och gör att vi kan få kontakt med lokalbefolkningen. Tack för att du diskuterade reseplaneringen med mig. Det är spännande att förbereda sig för vårt kommande äventyr. Du är välkommen. Jag är glad att vi är på samma sida. Här är en välplanerad och minnesvärd resa. Lektion 9. Planera och förutse händelser. Hej Anna, jag funderade på att träffas i helgen. Är du tillgänglig? Hej John. Ja, jag har lite ledig tid. Vad hade du i åtanke? Vad sägs om att se en film? Det finns en ny release som jag har velat se. Det låter som en plan. Vilken tid börjar filmen? Det visas klockan 14:00. Skulle det fungera för dig? Det är perfekt. Jag markerar det i min kalender. Vilken teater ska vi gå på? Låt oss gå till den centrala. Det är närmare oss båda. Jättebra. Jag möter dig där. Har du kollat filmens recensioner? Ja, jag letade upp det. Och recensionerna är ganska positiva. Det verkar som en bra en. Jag är upphetsad. Jag tycker alltid om att titta på filmer med dig. Likaså. Det är alltid kul att dela upplevelsen och diskutera den efteråt. Har du förresten hört talas om det nya kaféet som öppnade i närheten? Nej, det har jag inte. Berätta mer om det.
Det heter Till brevhaven. De har en mängd olika kaffeblandningar och läckra bakverk. Det låter frestande. Vad sägs om att ta en kaffe där innan filmen? Det är en bra idé. Vi kan komma ikapp och ha en trevlig pratstund över en kopp kaffe. Jag ser fram emot det. Låt oss träffas på kaffet runt 13:00 och sedan bege oss till teatern. Låter som en plan. Vi ses klockan 13 på Till brevhaven. Perfekt. Jag kommer att vara där. Jag kan inte vänta på vår filmutflykt och kaffetid. Inte jag heller. Det kommer att bli en fantastisk helg. Vi ses snart. Vi ses då. Var försiktig tills vi möts. Lektion 10. Utforska stranddestinationer. Hej Anna. Jag har längtat efter lite sol och sand på sistone. Jag känner på samma sätt. Har du några favoritdestinationer på stranden? Hej John. Absolut. Jag älskar att utforska olika stranddestinationer. En av mina favoriter är Bali. Bali låter fantastiskt. Vad tycker du om det? De orörda stränderna, kristallklart vatten och livlig kultur gör det till en perfekt tillflyktsort. Det låter otroligt. Jag har hört mycket om stränderna i Karibien. Har du varit där? Ja, jag har haft turen att besöka några karibiska öar. Sandstränderna och det turkosa vattnet är hisnande. Det är fantastiskt. Vilken ö skulle du rekommendera för en förstagångsbesökare? Om du letar efter en blandning av avkoppling och äventyr rekommenderar jag att du besöker Dominikanska republiken. Dominikanska republiken låter spännande. Vilka aktiviteter kan man njuta av där? Du kan njuta av vattensporter som snorkling, vandra i nationalparker eller helt enkelt njuta av solen på dess fantastiska stränder. Det låter som en perfekt blandning av aktiviteter. Jag har alltid velat besöka Grekland. Har du varit där? Ja, Grekland är helt förtrollande. Stränderna i Santorini och Mykonos är vykortsvärda. Jag har sett bilder på dessa öar och de ser fantastiska ut. Några andra stranddestinationer du skulle rekommendera? Visst, Thailand är ett annat vackert land med fantastiska stränder. Platser som Phuket och Krabi är värda att utforska. Thailand har stått på min reslista ett tag. Vad gör stränderna speciella? Det tropiska landskapet, den vita sanden och den varma gästfriheten hos lokalbefolkningen skapar en oförglömlig upplevelse. Jag kan inte vänta med att besöka dessa platser. Finns det några dolda pärlor du har upptäckt? En gömd pärla jag hittade är Seychellerna. Det är en grupp öar kända för sina avskilda och pittoreska stränder. Seychellerna låter som ett paradis. Jag kommer definitivt att lägga till den på min travel bucket list. Det är en destination du inte kommer ångra att besöka. Den naturliga skönheten där är helt enkelt hisnande.
Tack för att du delar med dig av dessa fantastiska stranddestinationer. Jag är inspirerad att börja planera min nästa resa. Lektion 11. Implementera en partnerskapstidslinje. Hej Anna, jag har granskat förslaget och jag måste säga, det är ganska lovande. Låt oss prata om tidslinjen för genomförandet av detta partnerskap. Hej John, jag är glad att du gillade förslaget. Jag håller med om att en tydlig tidsplan är avgörande för ett framgångsrikt partnerskap. Absolut. Vi bör börja med att diskutera de inledande stegen. När tror du att vi kan börja? Jag tror att vi kan starta genomförandeprocessen nästa månad. Fungerar det för dig? Det låter rimligt. Vi måste fördela resurser och förbereda våra team för samarbetet. Håller med. När vi har ett startdatum kan vi beskriva de viktigaste milstolparna. Hur lång tid tror du att varje fas kommer att ta? Jag anser att den första fasen, som innebär att infrastrukturen byggs upp, bör ta ungefär 2 månader. 2 månader låter realistiskt. Under den tiden kan vi också fokusera på att träna våra respektive team. Det är en bra poäng. Vi måste se till att alla är på samma sida och bekanta med de nya processerna. Exakt. När infrastrukturen är på plats kan vi gå vidare till den andra fasen, som innebär testning och förädling. Jag räknar med att den fasen kommer att ta cirka 3 månader. Vi måste samla in feedback och göra nödvändiga justeringar. 3 månader bör ge oss tillräckligt med tid för att noggrant testa systemen och ta itu med eventuella problem som uppstår. När vi har slutfört testfasen kan vi gå vidare med den sista fasen, som är lanseringen. Håller med. Vi bör planera för ett lanseringsevenemang för att skapa spänning och visa upp vårt partnerskap för allmänheten. Jag tror att ett lanseringsevenemang skulle vara en bra idé. Vi kan bjuda in intressenter och visa fördelarna med vårt samarbete. Det låter som en plan. Vi bör sträva efter att ha lanseringsevenemanget ungefär 4 månader från startdatumet. 4 månader borde ge oss gott om tid att binda lösa ändar och säkerställa en lyckad lansering. Jag håller med. Det är viktigt att tillåta viss flexibilitet i tidslinjen för att tillgodose oväntade utmaningar. Absolut. Det är alltid klokt att bygga in lite bufferttid för att hantera oförutsedda omständigheter. När partnerskapet är igång kan vi fortsätta att övervaka dess framsteg och göra nödvändiga justeringar längs vägen. Kontinuerlig utvärdering och förbättring är nyckeln till långsiktig framgång för vårt partnerskap. Jag kunde inte hålla med mer. Genom att vara proaktiva och anpassningsbara kan vi säkerställa ett starkt och fruktbart samarbete. Jag är upphetsad över potentialen i detta partnerskap. Låt oss arbeta tillsammans för att göra det till en rungande framgång. Jag delar din entusiasm. Jag tror att våra gemensamma ansträngningar kommer att ge fantastiska resultat. Låt oss komma igång. Absolut. Låt oss dyka in och få detta partnerskap att frodas. Lektion 12. Yoga och stretching. Hej Anna. Jag har provat några yogaövningar nyligen.
Har du någonsin gjort yoga? Hej John! Ja, jag tränar yoga regelbundet. Det är ett bra sätt att hålla sig flexibel och lindra stress. Det är lovande. Jag har kämpat med flexibilitet, särskilt i mina muskler. Några tips. En pose som kan hjälpa är den nedåtvända hunden. Det sträcker dina muskler bra, särskilt hamstrings- och kalvar. Det låter intressant. Hur gör du den nedåtvända hundpåsen? Börja på dina händer och knän. Lyft sedan upp höfterna och bilda en inverterad V-form med kroppen. Jag ska ge det ett försök. Finns det några andra poser du rekommenderar för muskelsträckning? Ja, krigarpåsen är utmärkt för att sträcka benen, medan kobrapåsen hjälper till att öppna upp bröstet och axlarna. Jag kommer att införliva dem i min rutin. Hur länge ska jag hålla varje pås? Det är bäst att hålla varje pås i cirka 30 sekunder till 1 minut. Andas djupt och fokusera på sträckan. Det är vettigt. Finns det en viss tid på dagen som är bäst för yoga och stretching? Du kan träna yoga när som helst som fungerar för dig. Men många tycker att det är fördelaktigt att göra det på morgonen för att ge energi till sin dag. Jag ska försöka införliva yoga i min morgonrutin då. Finns det några resurser eller appar du rekommenderar? Det finns många fantastiska resurser tillgängliga online och appar som Yoga Studio och Down Dog erbjuder guidade yogakurser för alla nivåer. Jag ska kolla in dem. Har du några andra tips för en nybörjare som jag? Kom ihåg att lyssna på din kropp och tvinga dig aldrig till en pås. Det är viktigt att hitta en balans mellan utmaning och komfort. Det är bra råd. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för att du delar din kunskap. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Yoga är en underbar övning som kan gynna både kropp och själ. Jag är glad att börja min yogaresa och uppleva fördelarna från första hand. Tack igen. Lektion 13. Analysera konkurrensstrategier. Hej Anna. Jag har tittat noga på våra konkurrenters strategier. Vad tycker du om dem? Hej John. Det är viktigt att hålla sig informerad om våra konkurrenter. Vad har du upptäckt hittills? Väl, det verkar som om de fokuserar på att utöka sin online-närvaro och erbjuda personliga kundupplevelser. Det är intressant. Vi bör överväga att integrera dessa strategier i vår egen affärsmodell. Jag håller med. Det är lovande att se hur de anpassar sig till de förändrade marknadstrenderna. Absolut. Vi måste vara konkurrenskraftiga och ständigt förbättra våra erbjudanden. Exakt. Genom att analysera deras strategier kan vi identifiera områden där vi kan differentiera oss. Det är en bra poäng. Vi bör utnyttja våra unika styrkor för att sticka ut från konkurrenterna. Jag har också märkt att de investerar mycket i reklam på sociala medier. Det kan vara värt att överväga för våra marknadsföringsinsatser.
Annonsering på sociala medier kan vara effektiv för att nå en bredare publik. Vi borde utforska den vägen. Definitivt. Det är viktigt att hålla sig uppdaterad med de senaste marknadsföringsteknikerna och plattformarna. Jag kunde inte hålla med mer. Vi behöver anpassa oss och utvecklas för att möta våra kunders föränderliga krav. Jag tror att det skulle vara fördelaktigt att göra en grundlig analys av våra konkurrenters styrkor och svagheter. Jag håller helt och hållet med. Det är viktigt att förstå deras strategier och hitta möjligheter där vi kan utmärka oss. Genom att göra det kan vi formulera en omfattande plan för att positionera oss som ledande på marknaden. Absolut. Det kommer att ge oss en konkurrensfördel och hjälpa oss att attrahera och behålla kunder. Jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss samla våra resultat och diskutera dem med teamet. Det låter som en plan. Samarbete och brainstormning hjälper oss att hitta innovativa lösningar. Jag är upphetsad över möjligheterna. Med rätt strategier på plats kan vi överträffa våra konkurrenter. Jag delar din entusiasm. Låt oss arbeta tillsammans för att analysera, förnya och ligga steget före. Håller med. Tillsammans kan vi åstadkomma fantastiska saker och driva vår verksamhet till nya höjder. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Låt oss komma igång och sätta vårt märke i branschen. Absolut. Vår beslutsamhet och strategiska tänkande kommer att skilja oss åt. Låt oss få det att hända. Lektion 14. Att laga något hälsosamt tillsammans. Hej Anna. Nyligen har jag funderat på att laga något hälsosamt tillsammans. Vad tycker du? Hej John. Det låter som en bra idé. Att laga hälsosamma måltider kan vara både roligt och givande. Jag är glad att du är ombord. Har du några förslag på ett hälsosamt recept vi kan prova? Vad sägs om att göra en färgglad sallad med en mängd färska grönsaker och en hemlagad dressning? Det låter läckert. Vilka grönsaker skulle du rekommendera till salladen? Vi kan använda skarp sallad, saftiga tomater, krispiga gurkor och några färgglada paprika. Utmärkta val. Vad sägs om dressningen? Några rekommendationer för ett hälsosamt alternativ? Vi kan göra en enkel vinägrette med olivolja, balsamvinäger, dijonsenap och en touch av honung. Det låter som en smakrik kombination. Jag är glad att prova det. Vad är nästa steg? Vi tvättar och hackar grönsakerna och kastar sedan ihop dem i en stor skål. Ska vi lägga till något protein för att göra det till en mer mättande måltid? Ja, vi kan lägga till lite grillad kyckling eller kokta ägg för protein, eller till och med några kikärtor för ett vegetariskt alternativ. Det är en bra idé. Det kommer att lägga mer substans till salladen. Vad sägs om kryddor? Vi kan strö lite salt, peppar och örter som basilika eller persilja för extra smak. Perfekt. Jag kan inte vänta med att smaka på det.
Finns det något annat vi bör överväga? Vi bör också se till att inkludera några hälsosamma fetter, som avokadoskivor eller rostade nötter. Det är en bra poäng. Friska fetter är viktiga för en balanserad kost. Ska vi servera det omedelbart? Ja, det är bäst att njuta av salladen färsk medan grönsakerna fortfarande är skarpa och levande. Låter bra. Låt oss komma igång med vårt hälsosamma matlagningsäventyr. Jag är glad att lära mig och skapa något gott. Jag också. Att laga mat tillsammans är inte bara ett bra sätt att binda utan också en möjlighet att utforska nya smaker och tekniker. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en chans att utöka våra kulinariska horisonter samtidigt som vi ger näring åt våra kroppar. Absolut. Och att laga hälsosamma måltider hemma hjälper oss att behålla kontrollen över ingredienserna och göra medvetna val. Det är sant. Det är bemyndigande att veta exakt vad som ingår i våra måltider. Dessutom kan det spara oss pengar på lång sikt. Definitivt. Det är en win-win situation. Är du redo att ge dig ut på denna hälsosamma matlagningsresa med mig? Absolut. Låt oss dyka in i världen av näringsrik och utsökt matlagning. Jag är tacksam över att ha dig som min matlagningspartner. Likaså. Tillsammans skapar vi hälsosamma måltider och gör våra smaklökar och kroppar glada. Jag kan inte vänta med att komma igång. Låt oss göra hälsosam matlagning till en vanlig del av våra liv. Lektion 15. Balans mellan arbete och privatliv. Hej Anna! Under vårt senaste möte, vi hade en konversation om balans mellan arbete och privatliv. Vad är dina tankar om det? Hej John! Balans mellan arbete och privatliv är avgörande för vårt allmänna välbefinnande. Det är viktigt att hitta harmoni mellan våra professionella och personliga liv. Absolut. Det kan vara svårt att hitta en balans, särskilt när arbetskraven är höga. Det är sant. Det är viktigt att sätta gränser och prioritera egenvård för att undvika utbrändhet. Jag håller helt och hållet med. Hur lyckas du upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv? Jag ser till att schemalägga regelbundna pauser och avsätta tid för aktiviteter som ger mig glädje och avkoppling. Det är ett bra tillvägagångssätt. Jag tycker att det är bra att koppla bort från jobbet under min personliga tid för att ladda. Att koppla bort är nyckeln. Det gör att vi kan ladda och vara fullt närvarande i våra personliga liv. Definitivt. Jag har också börjat delegera uppgifter och be om stöd när det behövs för att förhindra överväldigande. Delegationen är viktig. Det hjälper till att fördela arbetsbelastningen och låter oss fokusera på våra prioriteringar. Jag har försökt sätta tydliga gränser genom att fastställa specifika arbetstider och hålla mig till dem. Att ställa in arbetstider är en bra idé. Det hjälper till att skapa struktur och främjar en hälsosammare balans mellan arbete och privatliv. Jag har också utforskat mindfulness-metoder för att minska stress och öka fokus. Har du provat någon? Ja, jag övar mindfulness-meditation. Det hjälper mig att hålla mig centrerad och minskar effekterna av arbetsrelaterad stress.
Det är fantastiskt. Mindfulness kan vara ett kraftfullt verktyg för att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv. Det är det verkligen. Det gör att vi kan vara mer närvarande och göra medvetna val om hur vi spenderar vår tid. Absolut. Att vara avsiktlig om hur vi fördelar vår tid är avgörande för att uppnå balans mellan arbete och privatliv. Håller med. Det handlar om att hitta rätt blandning som fungerar för oss individuellt och hedra våra personliga behov. Jag tycker att det är viktigt för organisationer att främja balans mellan arbete och privatliv och främja en stödjande kultur. Jag kunde inte hålla med mer. Organisationer spelar en viktig roll för att skapa en miljö som värdesätter balans mellan arbete och privatliv. Genom att prioritera balans mellan arbete och privatliv kan vi förbättra produktivitet, tillfredsställelse och övergripande välbefinnande. Det är sant. Det är en win-win situation för anställda och organisationen som helhet. Jag är glad att vi har det här samtalet. Det påminner mig om vikten av att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv. Jag är också glad. Låt oss fortsätta att prioritera balans mellan arbete och privatliv och inspirera andra att göra detsamma. Absolut. Tillsammans kan vi skapa en positiv förändring mot en hälsosammare balans mellan arbete och privatliv. Jag tror att vi kan göra skillnad. Låt oss föregå med gott exempel och uppmuntra andra att hitta sin egen harmoni mellan arbete och liv. Jag är med dig på det. Här är för att uppnå balans mellan arbete och privatliv och leva ett uppfyllande liv. Lektion 16. Nyårslöften. Hej Anna, har du tänkt på några resolutioner för det nya året? Hej John. Ja, jag tror att det är ett bra sätt att börja det nya året. Har du gjort något? Absolut. En av mina beslut är att prioritera min hälsa och fitness. Vad sägs om dig? Det är en bra resolution. Jag vill också fokusera på mitt välbefinnande och införliva mer egenvårdspraxis i min rutin. Det är underbart. Att ta hand om oss själva bör alltid vara högsta prioritet. Vad finns mer på din lista? En annan lösning är att läsa fler böcker. Jag vill utöka mina kunskaper och utforska olika genrer. Läsning är en utmärkt vana att odla. Det vidgar våra horisonter och stimulerar vår fantasi. Jag har också en resolution relaterad till lärande. Verkligen. Vad är din resolution? Jag vill lära mig ett nytt språk. Det är något jag alltid velat göra, och jag tror att det här året är den perfekta tiden att börja. Det är fantastiskt. Att lära sig ett nytt språk öppnar dörrar till nya kulturer och möjligheter. Vilket språk är du intresserad av? Jag lutar mig mot spanska. Det talas allmänt, och jag tror att det kommer att vara fördelaktigt för både personlig och professionell tillväxt. Vad intressant. Att lära sig spanska kommer definitivt att förbättra dina kommunikationsförmågor. Jag önskar er lycka till med ert beslut. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Har du några andra resolutioner på din lista? Ja,
Jag vill utveckla en konsekvent meditationspraxis. Det hjälper mig att odla mindfulness och minska stress. Det är en bra resolution. Att ta några ögonblick varje dag för att lugna sinnet kan ha en djupgående inverkan på vårt övergripande välbefinnande. Absolut. Det är viktigt att hitta stunder av lugn och ro mitt i våra livliga liv. Vad mer har du i åtanke? Jag vill också förbättra mina färdigheter i tidshantering. Jag har märkt att det att vara mer organiserad och effektiv kan öka produktiviteten avsevärt. Tidshantering är verkligen nyckeln. Det gör att vi kan få ut det mesta av våra dagar och uppnå våra mål mer effektivt. Det är en otrolig upplösning. Att resa vidgar våra perspektiv och utsätter oss för olika kulturer. Det är ett underbart sätt att lära sig och växa. Jag kunde inte hålla med mer. Så, det här är våra resolutioner för det nya året. Låt oss stödja varandra och göra dem till verklighet. Absolut. Tillsammans kan vi göra positiva förändringar och ha ett uppfyllande år framöver. Här är för att uppnå våra resolutioner.